Hej och välkomna till veckans första rockuppspel. Jag ska presentera min gode vän Mika Grinell, som jag har känt i många, många år. Och under dessa åren har jag lärt mig ett och annat om honom. Bland annat att Mika har en helt egen definition om vad som är kul. Det är fantastiskt. Jag minns jag tror det var 8:an, när Mika hade lagt upp en bild på sin story. På bara han och hans polare. I typ en vecka, varje dag. Och liksom en helt vanlig bild. Och jag frågade Mika, hallå Mika, vad är grejen med den här bilden? Mika svarade väldigt glatt, nej men det är ju görkul. Jag försökte liksom fatta vad var det som var kul. Och Mika fortsatte förklara att men det är görkul, det är ju fan. Och om typ en vecka eller typ en månad, då kommer ju detta vara sketkul. Jag försökte ändå förklara för Mika att nej, folk kommer bara vara förvirrade och ingen kommer fatta någonting. Men han körde på. Och det är det som är så fint med Mika, att han kör fan bara på. Och han kör sitt race och liksom vet vad han vill och vad han inte vill och vad han tycker är kul. En annan grej med Mika är att han har en social förmåga som jag kan inte komma på om den är helt värdelös eller genialisk. Det går verkligen inte att svara på. För det finns ingen annan än Mika jag känner som kan komma fram till en person han aldrig träffat någonsin och i princip börja hoppa runt och skrika som en gam och ändå få nya vänner. Men bakom allt detta så finns det också en fantastisk basist som utvecklas hela tiden. Och det är skitkul att se. Och det ska bli jävligt roligt att få spela med dig och få lyssna på vad du har att spela med andra nu ikväll. Så give it up för Mika Grinell. Thank you.
Det är min tur. Och jag ska spela tre låtar till för er. Det första ni hörde var en låt som heter My Friend the Forest av en tysk kompositör som heter Nils Frahm. Och nu ska det komma upp ett stort band. Välkomna så länge. Och så ska vi spela tre låtar av ett band som jag upptäckte i somras. Som heter Bon Iver. Eller något i den stilen. Ja, de heter så mycket som 666T, 8 Circle och Minnesota, Wisconsin. Håll till godo, jag ska bara plocka undan basen. Thank you.
kvällens sista låt. Den heter Minnesota, Wisconsin, och efter det så är det tack för oss. Men tack så mycket för att ni har lyssnat. Everywhere we go to, I'm stretching.
välkomna till kvällens andra rockuppspel. Jag har fått äran att introducera nästa person. Och det finns så sjukt mycket gott att säga om dig, Kenan. Så jag ska försöka hålla lite kort. Nej, men du är en så fruktansvärt genomgod och fin person. Och jag är verkligen så glad att jag lärt känna dig. Så tacksam. Nej, men du är en så bra lyssnare. Och ja, jag har även lärt mig en hel del av dig. Jag har till exempel börjat lyssna mer på Tedeschi Trucks. Sen så har jag även börjat dricka mer kaffe också. Och det är också på grund av din fina lilla kaffemaskin. Sen försöker du få mig att börja spela Call of Duty. Eller COD. Men ja, jag spelar hellre Sims faktiskt. Nej, men du är inte bara en helt underbar person. Du är ju även en så riktigt grym och imponerande musiker och gitarrist. Jag kan fortfarande bli lika chockad när jag hör dig spela, bara över hur hur smakfullt och hur självsäkert du spelar. Ja, så jag är jättetaggad nu på att höra vad du ska spela. Så välkommen upp på scen, Kenan Altal. But you left hope behind.
Noel på gitarr. Thank you.
Hej igen. Jag vill tacka Claudia. Nu ska jag stämma om min gitarr och min lärare kommer bli besviken. It's a different story. Nästa låt vi ska köra heter Looking for Answers of Susan Tedeschi. Då ska Frida sjunga. Yeah!
nu ska vi köra sista låten som är av Tedeschi Trucks Band, som heter Laugh About It. Men jag vill tacka dem som har varit med och spela. Maurits percussion. Adam på trummor. Ida på bas. Anna på keys. Ida har jag redan presenterat. Noel on the guitar. Love you. So. Och jag vill tacka någon som har pallat med oss nu hela kvällen. Det är Nils! Yeah. Yeah. Ditt uppspel, du får prata Kim. Det är ingen av oss som gillar detta så. Prata med Nils. Känns det bra Nils? Ja, som fan. Tack för att du pallar och att du kör ljudet hela kvällen. Yeah.